Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Uppskattningsvis 4 000 personer besökte den första 60-plus-mässan i Karlstad under 2 dagar i slutet av februari. Konceptet finns på 6 olika orter i Sverige och började i Uppsala 2011. På mässan i Karlstads innebandyarena så ställde 54 företag ut och det bjöds även på föreläsningar och uppträdanden. Allt anpassat efter en publik som är kring 60 år eller äldre. Och efter succén så har arrangören redan bokat in en ny mässa under samma tidsperiod även nästa år. Vad visar ni upp idag? Idag visar vi upp tillbehör till camping och husbilar och samt husbilar. Vi har en ny på utsidan bland annat. Vi fick inte in några i hallen för det är för tunga. Men vi bokar upp möten så de får träffa oss på Mejerigatan, de kunderna som vill. Det har ju blivit populärt, väldigt populärt med husbilar. Ja, det har gått upp väldigt, väldigt mycket. Det är många som har båtar, som säljer sina båtar, sommarstugor. Det kanske blir för jobbigt när man börjar bli 60 plus. Så då är det ett väldigt smidigt sätt att ta sig fram med husbil. Är det några trender då som kommer och går eller vad? Ja, oftast är det väl att man börjar kanske med begagnad med, och så bor man in sig och så hittar man någon planlösning som passar bättre. Och mer folk börjar använda husbilen året runt. Alltså då kanske det blir från Truma luftburen värme till Alde vattenburen exempelvis. Och planlösningar går ju upp och ner. En del för ett par år sedan skulle man ha queensbed, nu är det mer långbäddar som gäller. Mycket frihet också. Mycket frihet. Man tar sig ju fram till sjöar och fina ställplatser som kommer mer och mer in i städerna. Gästhamnarna börjar ta emot husbilar mer och mer så att den kommer centralt med husbilen. Jo, men det är ju ett 55-plus-boende som byggs ut mot Zackrisdal. Och bostäderna de byggs ju som i en hästsko och så sen i mitten så har man en vinterträdgård som är tempererad året runt. Och just Bovierande kommer ju från den franska rivieran så där har man ju tagit samma klimat i den här vinterträdgården som på den franska rivieran. Finns det fler i Sverige sedan tidigare? Ja, det finns på flertalet orter. Gör det både pågående projekt och inflyttade projekt. Och sen är det ju faktiskt på gång i Norge här nu också. Ska man starta upp det första. Varför ska man bo i en Bovieran? Dels ska man bo där för att man vill ha ett bekvämt boende. Just med bostadsrätt så är det ju väldigt bekvämt att man har parkering precis utanför. Det är nyproduktion så att det är ingen skötsel eller underhåll på bra många år. Sen är det ju ett väldigt unikt koncept just med den här vinterträdgården. Och det öppnar ju upp för gemenskap. Många äldre bor ju själva, kanske inte riktigt orkar det här med att ta tag i det här sociala och här får man ju det lite gratis. Gruppresor, ja, ett gammalt klassiskt företag. Hur har det utvecklats tycker du? Jag tycker det har utvecklats väldigt bra för de har varit ett litet familjeföretag från början och det är fortfarande ett familjeföretag. Plus 60 massa här, vad kommer det så att ni är här? Det här är ju våran publik. Så här tycker jag absolut vi ska vara med och det är vi. Varför ska man välja en bussresa? Det är socialt. Det är upplevelserikt. Man får massa med nya kompisar. Nya vänner. Vad har ni för några resmål då? Vi har alltid från dagsresor till långresor, 30-dagars resor ner till Spanien. Karibienkryssningar, vinkryssningar. Mycket bussresor. Har du tips på vart man skulle åka då? Vad är du intresserad av? Ja, det värme kanske är rätt. Värmen, Karibien. En Karibienkryssning. Forever Living, berätta om Forever Living. Ja, det är ett internationellt företag som finns representerat i ungefär 160 länder i världen. Och deras produkt det är att göra aloe vera produkter. Så de har stora farmer där de odlar plantan aloe vera. Och sen tillverkar de olika produkter, drycker, olika krämer. Här har man till exempel drycker och det finns 3 olika smaker. Och jag har hållit på i 9 år snart med det här och druckit aloe vera i stort sett varje dag.
Och jag känner att jag mår bra i magen, är sällan förkyld. Och så jag tror att jag har fått stärkt mitt immunförsvar tack vare det. Och, men sen finns det ju människor som har olika problem. Många har värk. Och då är våran här heat lotion väldigt populär. För det har redan kommit folk som har sagt ja, jag ska ta det här på vägen ut. Det är så bra och det hjälper om man har muskelvärk och träningsvärk. Så man ser att det är väldigt många som lider av värk. Vi är här för att se om vi kan hitta lite fler härliga, roliga veteraner att ingå i våran pool. Komma med ut och jobba lite grann. Ja, jag ser det. Vi söker rekrytering pågår här. Och kan du berätta hur det är att börja i veteranpoolen? Hur är det? En väldigt uppskattad marknad är det goa hela sammanfattningen. Våra veteraner jobbar på egna villkor. De tar de jobben som är intressanta och roliga. Det finns inga kvoter, inga krav på någonting att uppfylla, utan man tar ett jobb som är intressant av olika anledningar. Vi jobbar för både privat- och företagsmarknaden. Vi gör allt ifrån hemmet, vi gör gräsklippningen, vi har snickare, vi har målare, vi tapetserar. Vi hjälper till i hemmet med ledsagning och hemtjänst. Och det innebär att det som är unikt också är att man väljer vad man vill vara med på? Jajamän, man skriver in det man själv tycker är intressant och sen kompetensmatchar vi med de uppdragen som kommer in. Vi gör syntester och visar vad vi kan göra för undersökningar. Såg jag att det stod ett par räcker inte stod där på någon skärm. Det går att hjälpa till med mycket. Förklara. Ett par glasögon fungerar inte alltid till allt. Man kan ha nattglasögon för att se vid mörkerkörning. Bildskärmsglasögon. Så att man slipper avståndsstyrkan när man sitter och jobbar. Då får man bredare synfält i glasen. Utveckling på det med glasögon, går det fort eller hur ser det ut? Det går fort. Vad som händer då? Det blir bättre och bättre progressiva glas. Man håller på med nanooptik så att man inte får bildförvrängningar i dem. Det är bekvämare alltså med andra ord. Absolut. Ser bättre med dem. Sängarna här, vi sitter skönt. Ja, visst gör vi det. Vi har mycket fina sängar idag som vi ställer ut och visar. Som folk får köpa till bra mässpriser. Vad händer på sängmarknaden? Utvecklas det också? Eller? Ja, det gör det. Det är en ständig utveckling. Det kommer nya fjädersystem, det kommer nya bäddmadrasser, nya tyger. Så det är alltid något nytt. När du träffar någon då och säger, ska han säng, säger han, vart börjar du? Jag börjar med att de ska provliga, förutsättningslöst. Det är den bästa, man köper ju en känsla när man köper en säng. Många frågar om många spiraler, fjädrar och sådana, men det är rätt oväsentligt egentligen. Utan det är mer att provlig, känna av, vart är du någonstans i din känsla. Man ändras i kroppar, vi går upp och ner i vikt och vi får olika känslor som sagt. Så att prova, det är det enda som gäller. Viktigt att sova gott. Mycket viktigt. Jag fick lite C-vitamin här. Blir man stålmannen då eller? Jajamän, blir pigg här för resten av vässan. Får lite energi och lite frisk. Det händer mycket på produktmarknaden. Ja, det tycker jag. Vi får alltid nya nyheter på apoteket och så. Så det är spännande grejer. Ja, vad tycker du? Vad ska man C-vitamin och hur ska man jobba? Ja, det är ju, man kör ju, för att bli lite pigg kör man lite C-vitamin. Ja, och sen har vi ju även lite som man ska bli lite fin också här med krämer och duscholja och så. Ja, nu är det väldigt, väldigt bred. Ja, det finns allt. På apoteken kör vi allt från mediciner till vårt motto är ju ära alla dina sidor på Kronans. Så ja, finns alltid något hos oss. Trevligt här idag. Ja, men det är jättetrevligt här. Vi var här och riggade igår kväll så det är gött att köra igång här nu. Så att vi äntligen får träffa alla här, besökare på mässan och så. Det är otroligt mycket folk så här på en gång. Fantastiskt roligt och intensivt och jättekul. Hur kommer det sig att ni är här då? Ja, men vi tycker att det här kan vara en bra målgrupp för vår affärsidé med alltså försäljning av bostadsrätter och villor. Och det är en bra målgrupp för det. Hur ser det ut då? Det pratas ju räntor hit och dit och
ena och andra, hur ser det ut på bostadsmarknaden då? Nej, men bostadsmarknaden är på gång igen nu, känns det som. Vi tycker att vi ser en ljusning av läget som har varit. Vi fick en stabil ränta nu som inte höjdes och så det är bra. Och nej, men allmänt så känns det på gång uppåt igen. Så det är kul. Vi vill ju gärna visa upp våra verksamheter, för det är ju fortfarande tyvärr många karlstadbor och värmlänningar som inte känner till oss. Och många tror ju att vi är bara en bygghandel, men vi är ju alltså ett varuhus, alltså för hela huset. Alltså vi har allt från växter, belysning, VVS, maskiner, virke. Alltså sortimentet är ju mycket bredare än normal bygghandel. Och Finland är det bördigt ifrån? Ja, helt korrekt. Våra huvudägare är Kesko, en stor koncern i Finland. Det kanske är lite finsk stuk på en del grejer också då? Absolut, vi får ju en hel del varor från Finland, helt klart. Så är det ju. Ja, vi pratar lite grann om vårt företag, om Actic och träning. Har lite tävlingar och man kan även testa på sin kondition här med vår roddmaskin. Ja, det är stora stan, ni har flera ställen man kan träna på. Ja, vi är på 5 ställen nu. Så att vi är City, Färjestad, Landberget, Sundsta och även ute på Hammarö på Nolgård. Och det är inte bara lyfta skrot, utan du kan väl berätta lite vad ni har för några alternativ och för några möjligheter. Jo, men vi har ju gym då och sen har vi även badhus. Vi har gruppträning och seniorklasser då som vi gör lite reklam för idag. Mm. Och det här med gym här, det ökar ju, wow! Ja, det bara växer. Det finns ju hur många gym som helst här i stan. Har du någon förklaring? Nej, men folk har väl insett att det är viktigt att röra på sig. Ja, man gäller att hitta det man tycker är roligt. Vad gör du till tips till någon som kommer till dig och säger, vad ska jag göra? Dels kolla lite grann vad de har för mål med träningen. Så man kan tipsa dem till rätt sorts träning. Sen har vi personlig träning också. Så att vi lotsar dem till rätt person. Så att de får ett bra program och kommer igång. Ja, det är en gammal motorcykel från 1903 som jag gjorde i Uppsala. De provade ju motorcyklar 1903, men det blev ingen framgång. Utan det blev bara 1-2 år så fick det lägga ner tillverkningen. Men samtidigt gjorde även Scania, som jag har lastbilar, gjorde en likadan motorcykel som det är då 1903. Det var heller ingen succé. Det blev lastbilar istället. Vad lång tid tog det att få ordning den här i det här skicket du har nu då? Vi pratar om att han är 115-116 år gammal. Jag tog en 2 år ungefär då. Det är på min fritid och håller på med detta. Så. Ungefär 2 år. Och du hade hel- och halvljus på också? Ja, jag stjär in ljus och det är hel- och halvljus på det då. Vad är en sån här, jag går inte att prata värde på en sån här, det här är något speciellt det här? Ja, jag vet ingenting om värde på det här, utan jag gjorde i ordning för att jag tyckte det var roligt och greja allt. Och ett bra objekt var jag fick tag på också faktiskt. Visserligen väldigt rostig då, det blir det när det är så gammalt. Han har legat ut i naturen i 80 år så det, rosten tar ju. Men har du varit ute och kört den också? Oh ja, jag har åkt lite grann på men inga långa utflykter. Vad fort går han? Ja, han ska gå som en moped ungefär. Något mer kanske. Ja, Gammelbilens vänner i Värmland heter vi. Och vi är en 200, ja, närmare 240 medlemmar nu. Och vi fick frågan om vi ville vara med här. Och det gjorde vi, tog vi emot med öppna armar naturligtvis. Så att vi har en kille här, Karl Håkansson heter han. Han är inte här idag tyvärr, men han ställde upp med sin fina Chevrolet från 1929 som är en utställningsbil, men han körde in här igår och den är ju körbar på alla sätt, så att, nej, det är en helt underbar bil. Du har intresse och haft väldigt länge det här med bilar och sådär, så, och nu får du jobba tillbaka på de lite äldre modellerna. Ja, jo, jag är ju gammal, ja vad ska man säga, det låter ju väldigt ambitiöst, men jag har kört lite racerbil och alltid varit intresserad av bilar och jag har 2 veteranbilar själv hemma i Svanskog. Så att, nej, det är underbart. Men det är klart, det tycker väl alla som är i föreningar, men jag tycker att de här gammelbilsvännerna, de är, alltså det är underbara människor man träffar. Och man kan, och alla har ju minnen kring de här gamla bilarna och vi hade en som tog och tittade i våran kalender här och han, ja, en sån hade jag då. Min morfar hade en sån och den hade det. Ja, det är en diskussion med en man. Hur är du försäkrad? En sån här Chevrolet som står där. Ja, vi har ju MHRF.
försäkringen. Det, där ligger ju Folksam bakom, men det är alltså en särskild försäkring, MHRF. Och det är väldigt förmånligt. Nu vet jag inte exakt på den, men jag har själv en Ford Eiffel hemma från 1938. Och den betalar jag alltså 400 kronor om året. Helförsäkring. För att vi krockar ju aldrig. Vi kör du väl den där bilen då? Nja, man kör väl kanske en 100 mil i bästa fall med dem. På en säsong, mer är det inte. 100 njutbara? Ja, mycket njutbara. Det är bilkörning på vad ska man säga? Kirurgnivå? Ja, det är det nästan. Det är växlar och osynkroniserade växlar. Och, ja, på den här Ford Eiffel, ja, där är det ju bromsar som går på vajrar då, så att det är inget... Ja, det är härligt. Det är underbart. Malcolm Dixelius, en legendarisk tv-profil här. Grand Tours, berätta. Jag blev approcherad av dem för en 6-7 år sedan. De ville ha en ciceron, som det heter, alltså ett sällskap som håller föreläsningar ombord på flodkryssningar. Och det har jag hållit på med sedan dess. Men det nya för i år är att vi börjar med tågkryssningar. Vi åker tåg. Mm. Okej, hur blir det och hur kan det vara? Jag är lika nyfiken som de som köper de här resorna, för vi har inte gjort det förut. Men jag är bokad på två resor. En som kommer att gå genom Tyskland och Centraleuropa. Och där är temat lite kalla kriget. Orter som Hamburg, Dresden, Prag, Berlin. Och sen har det här reseföretaget som heter Grand Tours fått för sig att leva upp till sitt namn. Så sen ska vi i höst göra en Grand Tour. Som var liksom det var början på turismen i Europa någon gång på 1700-talet när man åkte runt och bildade sig på olika orter. Och det är en stor resa, den är 2,5 vecka och vi åker också tåg då, ner genom hela Europa, ner till Italien, vänder upp till Basel i Schweiz och sen åker vi båt på Ren upp till Amsterdam. Det är en resa som jag verkligen ser fram emot, en utmaning. Jag kommer ihåg dig mest här, du har varit utrikeskorrespondent i gamla Sovjet till och med. Ja, absolut. Jag tillbringade nästan 10 år i två olika omgångar i Moskva och jag var med om Sovjetunionens upplösning. Och det var på något sätt en sån stor journalistisk händelse att vara med om, så att efter det så var det svårt att tänka sig att något skulle gå upp mot det. Så då sa jag upp mig på televisionen och sen 93 så har jag drivit eget bolag och jobbat med dokumentärfilm. Mm. Du har träffat en del av de där gamla höjdarna i Moskva. Absolut. Jag kan säga den som jag har suttit hemma i köket och druckit te ihop med. Te, vill jag understryka, är Jeltsin. Det var ju under den korta tiden på 90-talet då de var åtkomliga. Brezhnev, som var den som var partichef under den tiden jag var, under den längsta tiden jag var där i början. Honom såg man mest i sin svarta limousin. Alltså, de var ju ganska oåtkomliga på den tiden, de här ledarna. Gromyko, den gamle utrikesministern, har jag träffat på nära håll. Han var en intressant person, Mr. Njet. Men det är ju jätte... De har en makt som... Ja, hur var de att träffa? Jo, men det märkliga var ju att, så är det ju med alla, även stora makthavare, att de är ganska enkla människor när man kommer närmare dem. Och känslan var nog ändå att vi borde ha insett tidigare att Sovjetunionen var svagare än det utgav sig för att vara. Det är väl liksom läxan. Vi blev tagna på sängen när Berlinmuren föll och allting höll på att rasa ihop. Vi trodde att det fanns liksom mer substans, men det var väldigt lite substans i det gamla Sovjetunionen. Och jag tror att vi kommer att få sådana överraskningar även i framtiden. Att det som ser väldigt, beständigt ut kommer inte att vara det. Saker och ting förändras fortare än man tror. Hur var det att leva i Moskva på den tiden då? Ja, det var ju ganska tryggt men opraktiskt. Alltså jag levde där med min familj, jag hade barn som gick i skolan. Det var ganska välordnat, det fanns en svensk skola. Barnen, om man talar med dem nu, så kommer de ihåg sitt 80-tal i Moskva som väldigt idylliskt, okomplicerat. Men det stora problemet var
alla praktiska hinder. Hinder för resor, hinder för att intervjua personer. Det var en väldigt svår journalistisk utmaning till Sovjetunionen kollapsade och då blev allting precis tvärtom. Men det var roligt att uppleva också. Moskva eller Karlstad då? Moskva faktiskt. Fast Karlstad är trevligt att besöka. Men Moskva är lite grann som ett andra hem. Det är faktiskt det. Jag är bekväm i Moskva fortfarande. Trots att det nu är stort och bullrigt och kapitalistiskt och sådär. Men jag är fortfarande bekväm när jag är där. Men du bodde där, då var det väl svårt med drivmedel? Det var svårt med mat och allting? Ja, men vi var ju västerlänningar. Vi var privilegierade. Vi hade bensinkuponger och vi hade chaufför som åkte och tankade våra bilar. Och stod i kö och sådär. Och mat för ungarna var lite grann ett bekymmer. Men jag hade alltså konto på Stora Stockmans varuhus i Helsingfors och därifrån kom det vid behov över natt med nattåg några kartonger med mat som man behövde och som inte gick att köpa i vanliga sovjetiska butiker. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.